Tjolo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med råd till världen, för det är det måste helt enkelt. I dagens lilla video ska jag faktiskt skicka iväg två stycken nya gratisningar på YouTube-kanalen. Det är faktiskt onsdagen den 30 november, sista dagen den här månaden. Imorgon går vi in i 1 december, som är sista månaden på detta året helt enkelt. Det som är namnsdag är som heter Anders. Grattis Anders på namnsdags. Jag hoppas att du får en trevlig dag. Känner du med Anders för att skicka iväg en liten hälsning till en person du helt enkelt. Och sen är det som heter Andreas. Känner Andreas, hoppas att du får en trevlig dag. Känner du med Andreas får ni jättegärna skicka iväg en liten hälsning till en person du helt enkelt faktiskt. Men jag hoppas att ni gillar en video, glöm inte like, kommentera, prenumerera, subscribe på YouTube-kanalen, så får ni ha en underbar dag och så hörs vi i nästa video. Hejdå!